Hej! Välkommen. Jag tänkte sminka mig och visa er min lilla sminkrutin. Jag har bränt mig i solen också. Perfekt. Mitt smink har hit different, alltså senaste. Och det är bara för att jag använder otroliga produkter. Så jag ska visa er min lilla rutin. Nu har jag ingenting i ansiktet, så jag börjar med att prima med Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base. Och den här är liksom en primer som bara återfuktar och gör huden smooth. Okej, så det var steg nummer 1. Nummer 2 är Linda Hallbergs Cosmetics Shaping Light. Den ser ut så här. Och det jag gör är att jag tar en liten sån, tar en borste och blandar in. Det här är liksom verkligen bara lite nyans och massa glow. Jag tycker bara det lägger sig så fint under foundationen. Nästa steg är foundation. Alltså den här är snart slut, så mycket som jag använder den. Det är ju såklart Kaja Dewy Drop. Och jag använder färgen 30W. Jag har hypat den så mycket, men alltså den är en game changer. Jag har aldrig haft så bra bas som efter att jag började använda den här. Och nu är det som bas som bara så här blir bättre under dagen. Typ som att man så här jobbar in sig i huden, så att till slut, i slutet av dagen så vill du inte ta bort sminket för du vet, har ett glow. Hallå? Hallå, hej. Hej. Hej, vad är det? Jag är hemma, vad är du? Jag har varit hos Lovisa. Jag ska springa över till min lägenhet. Aha, ska du komma förbi? Jag vet inte om jag hinner. Jag har möte klockan 12. Ja, det blir tajt. Det är ju några trappor. Ja, men du kan komma med om du vill och följa med upp om du hinner. Det kan jag faktiskt göra. Jag ska ha plåtning klockan 12 också, men det är bara att ta 5 minuter och gå ner och kolla. Alltså om du vill. Ja, jag har inte tid men jag vill, så jag gör det ändå. Jag går upp Birger, eller jag går upp nu typ genom Wallberg. Aha, du går upp nu? Ja. Okej. Alltså jag går på längs Birger så jag ska svänga upp. Alltså jag går från Lovisa sätt. Aha, okej, men skriv när du går upp för trappan då, så springer jag ner. Men det är ju typ det. Men va? Du går längs... Nu fattar jag ingenting. Är du här eller inte? Jag är här. Okej. Alltså jag ser varvet liksom, så jag är upp för den lilla backen. Okej, men då kommer jag ner. Men vi möts utanför min port då. Okej. Puss. Puss. Alltså Lukas är ju granne med mig nu. Eller snart. Han har köpt en lägenhet. Kanske min största dröm i livet. Att få vara granne med Lukas igen. Det var typ som att han bodde här. Och att han nu har köpt lägenhet i porten bredvid. Alltså kan ni förstå? Vi kommer ha så mycket myskvällar och vinkvällar och kaffedejter. Och mitt liv är typ lite för bra för att vara sant just nu. Så känns det. Men jag har faktiskt inte sett Lukas lägenhet. Och han håller på att renovera den. Så att nu ska jag springa ner och möta honom och spana in hans lägenhet. Jag ska bara lägga klart min bas. Förlåt, men jag vet inte vad jag ska ta vägen. Lukas kommer flytta in granne med mig. Klara kommer föda alltså mitt allt på denna jord. Jag är kär. Det är sommar, jag fyller år snart. Tidigare i mitt liv hade jag ett mindset av när livet kändes så här bra så var det bara att vänta in liksom en katastrof. Man kan liksom inte ha det så här bra. Så då var jag liksom redo för att någonting hemskt kommer hända. Men jag har liksom slutat tänka så och bara börjat njuta av att ha det så här fantastiskt. Och jag är så lycklig och tacksam. Framförallt tacksam. Och sen när jag gjort min bas så använder jag en liten sån här. Och den är också en game changer. Alltså jag vet att det känns som att det var en trend att man skulle använda mindre puder för att få en så här clean girl aesthetic look på sitt smink. Alltså less is more bla bla bla. Men sen jag började använda alltså ett ordentligt setting powder och verkligen satte sminket så har jag bara varit allmänt snyggare. Så då har jag börjat göra det. Nu får det vara så här, för nu måste jag springa ner. Nu ska vi kolla Lukas lägenhet. Oh my god. Åh herregud, alltså ditt egna hem. Åh med fina hustaken. Alltså Lukas. Lite för sött. Det här är trappa upp på det för det är fortfarande. Oh my god. Alltså vi är grannar nu. We are. We fucking are. När jag kollar ut här då ser jag det där. Så jag kan se dig. Får jag gå här? Ja. Okej, så när Lukas kollar ut här på morgonen så har vi sagt klockan 7:30 varje morgon. Så kollar han ut där och så är jag där på min terrass och vinkar. Ser vi skål? Kan vi ses på innergården kanske? Nej, jag kommer upp. Wow, och du ser min bil också jättebra. Men det står ingen bil där. Nej, den min flickvän har tagit den. Det var en flickvän, tjejen. Alltså, ja. Så kul. Okej, tillbaka till min sminkrutin.
Nu glömde jag filma när jag la på Charlotte Tilbury's Glowgasm, som är bara en glowig rouge som är så fin och naturlig. Ni vet, som produkt där det ser ut som att alltså glowet kommer inifrån. Och sen, som jag pratade om innan, Kylie Jenners Winter Kissed Blush som är ljusrosa. Och ett sminktips från mig till er är att när ni applicerar allting... Oj, jag glömde bronzer. Okej, så när ni sminkar er så vet jag att det är många som tenderar att lägga sitt smink en våning för långt ner. Så om ni tänker att ni ska lägga en bronzer, ni vill lägga den lite på, om det makes sense, för att ge liksom ansiktet ett lyft. Så om jag annars hade lagt den där min linje går, så vill jag lägga den där. Och samma sak med blush, om man tänker att man ska lägga den där, lägg den på kindbenet och highlighter på. Okej, nu ska jag sminka mig snabbt och sen ska jag möta upp Rita som ska hjälpa mig fota i design. Vi ska käka lunch. Bara ha en otrolig dag. Det här är också mitt favoritknep. Alltså ta massa bronzer. Det slutar alltid med att jag tar på fingret så här och så bara kletar jag på. Ja, nu ser det lite brutalt ut, men det är alltid här som solen lägger sig på sommaren. Så man ser lite solkysst ut. Okej, sista knepet är Kajas läpparna i Nougat för att sen toppa med Colorado och lite lipgloss. Jag har blivit besatt av oh my god, Ramlösa. Alltså jag kan inte sluta dricka Ramlösa. Jag är jävligt sugen på att ta en liten promenad för att det är liksom kvällssol. Och jag känner i min kropp att jag kan liksom inte gå ut och springa, vilket jag annars gärna hade gjort. Men inför Göteborgsvarvet så måste jag verkligen se till att min kropp har energi. Så liksom jag får liksom tvinga mig själv att inte gå ut och springa. Då vet man att man är fast. Okej, jag har fått hem ett par nya springskor då. Från, jag vågar typ inte uttala det, med Saucony. Det här märket. Och den heter Endorphin Pro 3. Och den ser asspexig ut. Oh my god, vad coola. Kolla, ändå. Om jag ska springa i Göteborgsvarvet så behöver jag ju ändå ha testat dem. Vad fan har hänt med mig? Alltså hur kan jag älska träna så här mycket? Jag älskar det, alltså det är asnice. Men vad fan hände? Jag fick som tvinga mig själv att vila. Oj vad nice hörni. Ser ni, de har liksom nät, vilket gör att skorna andas. Gud vad trevligt. Alltså den här sulan, dunder. Imorgon ska jag till Västerås. För att då ska vi spela in sista avsnittet av Halv 8 hos en YouTuber. Och då ska vi till Huda och hon bor i Västerås. Så då ska vi bila dit på morgonen. Och så ska jag äta massa mat. Och sen ska jag ta bilen och plocka upp mina 2 bröder. För vi ska alla 3 hem till Göteborg i helgen. Jag ska springa Göteborgsvarvet. Vad de ska göra i Göteborg vet jag faktiskt inte. Men det ska i alla fall bli asmysigt. Jag har inte hängt med dem på så länge. Så nu har vi i alla fall 5 timmar i bilen tillsammans. Vi ska också planera ett helt bröllop, för min bror gifte sig i augusti. Och jag och min tvillingbror ska vara toastmasters. Och har vi planerat någonting? Nej. Är vi bra på det här? Nej. Hade vi behövt sätta igång för ett halvår sedan? Ja. Så jag hoppas att de här 5 timmarna i bilen kanske tar oss någonstans i den planeringen. Hur fan planerar man ett bröllop? Okej, om du har varit en toastmaster och kan ge mig alla tips så är de varmt välkomna, för att jag har ingen aning alls faktiskt. Men okej. Nu ska jag packa det här och så ska jag gå ner med det till bilen så att allting är redo inför Göteborgsvarvet. Men då är frågan vad jag ska ha på mig när jag springer det här varvet. Någonting som jag måste ha, som jag vet att jag måste ha, det är skavsårstejp. Jag vägrar få skavsår. Och då har man ju växt upp med den här. Alltså om ni spelat fotboll och spelat fotbollscup i nya fotbollsskor, då vet ni att den här har räddat liv. Den ska med. Här har ni min tvätthög. Det är rent. Det är fan det jobbigaste. Alltså när man känner sig så duktig, så produktiv, tvättat allting som behöver tvättas och så är det liksom rent i en hög. Det är typ det jobbigaste med hela processen, för då har man mentalt checkat ut. Då är jag liksom klar med tvätten, tror jag. Men då har man ju allt det här kvar. Okej. En sak med att jag börjat dejta igen. Jag klarar inte av att vara själv längre. Jag måste alltid ha själv i och för sig. Det gör jag ju fortfarande. Men jag menar så, jag måste alltid ha en podd eller musik i öronen. Innan har jag liksom kunnat vara själv med mina tankar på ett hälsosamt sätt. Så that's a problem. Konstant sällskapssjuka. Jag går också runt med shorts. Alldeles för blek. Alltså no shade till blekisar. Jag är också blek. Men det är sommarben. Då kör vi podd och tvätt. Nej, vet du vad? Jag ringer Linnea. Ja, testar vi mamma.
ingen prata med mig idag, eller vad händer? Det är Svedefär. Vad gör du? Vet du vem som alltid svarar i telefon? Eller någon som är bra på att prata i telefon? Det är fan Sabine. Vi testar det. Och se om hon har tid. Ja, då ska vi se. Gick så där. Ska man ringa sin bror kanske? Tjena! Vad gör du? Okej hörni, nu är vi på väg till Göteborg. Och jag har köpt Donken för att ladda upp inför imorgon. Jag vet inte om det är det bästa man kan äta inför ett Göteborgsvarv. Men anyway, min beställning består av pommes. Det här, alltså den här. Det är så här jag vill ha dem. Kanske att du chilla lite. Av alla snabbmatskedjor så har Donken bästa pommesen och nuggets. När det kommer till hamburgare, då är Max faktiskt bättre. Men jag har köpt en pommes, 6 stycken chicken nuggets med garlic dip och det tar inte slut där. Jag har också köpt en McChicken. Jag har för mig att de inte hade den på menyn i några år. Stämmer det? Jag har haft alltid den förr. Och så vill jag tro att den inte fanns på menyn i några år. Och att den nu finns igen. Otroligt. Det är väldigt intressant att bila med sina syskon i 5 timmar. Jag har hunnit tjafsa, dela trauma och dansa till musik. Det är högt och lågt, men vi lär känna varandra på nytt varje gång. Visst är det så? Mysigt tycker jag. Och det är er som jobbar i kassan på Donken. You know who you are. Jag dör för er. Jag ska slakta den här innan vi är så nu är tanken i alla fall att vi bara ska bila till Göteborg. Försöka hålla sams. Och sen är vi typ hemma 11:30. Och det är rakt in i sängen. Och så att mamma somna. För att imorgon måste hinna äta stor frukost och stor lunch. Och sen ska jag springa ett Porsche. Ja. Nu går vi över till nuggets. Garlic-dippen på Donken. Okej, då kör vi 170 km hem. Vi kör enligt lagen. Det här har varit min beställning sedan jag var typ 12. Nuggets. I och för sig hade jag en sweet and sour fas. En sak med vår familj är att vi kan slakta mat utan att andas mellan tuggor. Nu är jag hemma i Göteborg igen. Jag vloggar aldrig för att vi kom hem så himla sent igår. Och jag totaldäckade i min säng i mitt flickrum här. Men solen skiner. Hör ni fågelkvittret? Alltså att komma ut hit är sån lugn för min själ. Men hörni, jag och mamma har suttit här och druckit kaffe och pratat om livet i massa timmar. Och nu är hon och hämtar min kusin som bor i Fiskebäck. Och jag bor på Hisingen, om någon undrar. Så att hon ska komma hit och sen ska vi käka massa pasta för att kolhydratsladda inför loppet som är idag. Men jag tänker att jag avslutar vloggen här för att nästa vlogg så får ni hänga med mig när jag springer till Göteborgsvarvet. Och vi får se om jag tar mig igenom varvet och hur det går. Men glöm inte att prenumerera på kanalen och så ses vi i nästa video.